Hej Johan! Hej! Äntligen! Agneta, ja. 1,5 år har vi väntat. Som vi har väntat på att få träffas. På riktigt. På riktigt. Vi har ju träffats mycket på Instagram och så, men det är ju inte riktigt samma sak, trots allt. Nej, fast vi känner ju varandra lite. Ja, det tycker jag. Verkligen. Jag tänkte så här. Om man liksom söker på dig så står det Johan Anderblad, tv-producent, författare och föreläsare. Gör det? Ja. Det är ju jättebra. Men hur vill du beskriva dig själv då? Nej, men det är väl en jättebra sammanfattning. I och för sig skulle man nästan kunna ta bort det här tv-producent nu, för nu gör jag inga tv-program längre. Och jag tror faktiskt inte, jag ska inte säga, ja, man vet ju aldrig vad som kommer hända i framtiden. Men just nu är jag väldigt koncentrerad på böcker. Både att skriva och läsa och tipsa och prata om läsning och vara ute med mina barnböcker och skriva nya böcker och ha romanidéer. Så att hela min värld och mitt huvud nu är egentligen fyllt av böcker och läsning. Och så tror jag det kommer att fortsätta vara faktiskt. Men är du utbildad tv-producent? Finns det någon utbildning i något? Jo, men det gör det väl på olika sätt och med senare tid har det kommit sådana på högskoleutbildningar och olika slag också, alltså inom media och sånt. Det fanns ju inte när jag började med det här. Men jag har faktiskt gått en kort tv-producentutbildning som TV4 ordnade när de startade 1990. Då hade de en liten utbildning, så att jag började jobba där också som producent. Det var kanske 4-5 månader, men det var kanonbra, alltså med riktiga... ja, i riktig studio och sådär, alltså framförallt för att bli bildproducent och så. Ja, ja. Mm. Så en liten utbildning har jag, men annars är det ju liksom lärt av att jobba. Inte journalist liksom, utbildning? Nej, samma sak med journalist. Jag sökte faktiskt utbildning på Dramatiska institutet som hände på den tiden, radioproducentutbildning. Ja. Kom inte in, och då var jag var så nära att komma in, så jag hade varit så här, då ska jag bli radioproducent ändå. Ja. Så då började jag läsa in all litteratur som fanns på journalistutbildning och på radioutbildning och tv-utbildning, alltihopa. Och tänkte, jag ska klara det här själv. Och så började jag liksom söka mig fram ändå på radion och så småningom också tv. Så att det gick faktiskt att börja jobba utan den här utbildningen. Men på något sätt känns det som att jag liksom har läst in den här utbildningen. Det är smart. Ja, läsa böcker, kött på benen. Ja, visst. Biblioteket, vet du. Ja. För all utbildning. Men du, Anderblad. Ni är inte så många i Sverige. Var kommer namnet ifrån? Vilka intressanta frågor. Alltså så här, ja, jo, men det är så här, det är helt riktigt, det är ju en släkt då, min släkt som har det, och det var ju min farfar som hette Andersson. Och enligt uppgift då, han är ju från i Skutskär här då, utanför Gävle. Mm-hmm. Norrland. Norrland, eller hur var det nu då? Mellansverige kanske? Ja. Men hur som helst. Och då påstås det i alla fall att, att det var så många som hette Andersson i det där kvarteret, så posten kom fel. Så nu tänkte vi hittar på något annat, så hittar de på Anderblad. Och vad det kommer från vet jag faktiskt inte. Och min farfar dog när jag var 4 år, så jag har inte heller liksom hört från riktiga sådär, var de kommer ifrån. Men så var det i alla fall. Så sen är det ju bara vi i min familj, så att säga. Då, och så. Men du frilansar nu, det är ingen anställning någonstans? Nej, jag är ju anställd i mitt eget lilla företag. Ja, det är så man jobbar för tiden. Man har ett eget litet aktiebolag. Man är både chef och anställd. Så har man löneförhandling och så ställer man krav på... Ja. Nej, men så har det varit hela... Så har det sett ut hela tiden, även på tv. Så var jag ju frilans på det sättet. Ja, så man bara skriver på liksom, kontrakt för kanske en termin i taget. Och så. Precis. Nej, men så att... Ja, det ser ut... Ja, frågar min fru, då skulle hon säga så här, ja, men du skulle kunna gå upp lite tid och börja lite tidigare på dagen, så slipper du klaga över att du inte hinner saker på kvällen. För det är rätt segt på morgonen med mig. Men jag har ju mina rutiner där med frukost och tidningen och alltihopa. Det tar väldigt lång tid att kolla på Instagram och så. Ja. Men sen när jag kommer igång, då går det desto snabbare, för då är jag ganska effektiv och lite så här, kom igen Johan, nu kör vi 2 timmar och sen yes. Så att, men alltså, det är ju så varierat. Sitter man hemma och skriver en dag, nästa dag är man ute och reser som jag gör nu och pratar om böcker eller framträder på ett eller annat sätt eller med i någon sån här inspelning eller en poddinspelning och så vidare. Så det är ju oerhört blandat. Såklart. Men kalendern är liksom inte full, utan den är ram och så... Ja, nej, men precis. Avsiktligt så håller jag den också öppen, för att, dels för skrivtid naturligtvis, men också lite faktiskt återhämtning. Har man varit ute då en vecka kanske, som jag gör bitvis då, och turnerar helt enkelt och pratar böcker och framträder, så blir man lite dränerad. Och då är det skönt att bara kunna vara hemma sen och faktiskt, ja, skriva i en helt annan vila liksom. Ja. Jag har fått höra att du mediterar regelbundet. Ja, det är ju en av de här sakerna som gör att det tar längre tid på morgonen när jag kan börja jobba. För varje morgon så mediterar jag ungefär 20-25 minuter. Och det har jag gjort sedan, vad kan det vara, 30 år tillbaka nu.
Från början höll jag på många år både morgon och kväll, vilket är den vanliga då innan den här transcendental meditation som det kallas, det vill säga meditation med ett mantra. Den tekniken så att säga bygger på att man helst ska göra både morgon och kväll för att liksom rensa ur och starta om. När eftermiddagen var svår att få in tycker jag, men morgonen håller jag. Och det betyder att folk tänker sig, varför mediterar på morgon? Då är det ju redan avspänd. Men det riktigt är ju inte så, utan man är ju åtminstone jag väldigt så här, jag drömmer mycket och det är liksom så här jag vaknar och att då sitta ner bara i 20 minuter och sjunka in i sig själv och liksom bara hela kroppen, hela sinnet, allting bara lugnar ner sig och det liksom, tankarna liksom får bara stanna, allting bara blir stilla. Det är otroligt skönt. Och det gör ofta också sen när jag börjar jobba. Ja. Att då får jag en helt annan energi och en annan klarhet. Liksom. Ibland kan man vara så här på morgonen, så mycket jag måste göra, var ska jag börja? Och så efter meditationen, då är det som att då bara kommer till mig. Mm. Ja, men det är det här du ska göra. Börja med det här nu. Gör det. Det blir ett annat lugn. Jag behöver det i alla fall som är ganska... Men om du kommer till det mitt i meditationen, skriver du ner då? Eller du kommer ihåg efteråt? Ja, ibland kommer ju idéer under meditationen. Det är lite fusk, det ska man ju inte använda. Det är ju till för bara återhämtning. Men då kan jag ju inte låta bli ibland låta tankarna fortsätta. Gud, det där var bra. Så där ska jag kunna säga. Sen gäller det att gå tillbaka till meditationen innan man liksom avslutar. Men du lyssnar på någonting eller tittar på någonting samtidigt? Hur menar du? När du mediterar, eller är det bara tystnad? Jag blundar. Ja, absolut, absolut. Ja. Ja, ingen liksom röst nej. Och seans? Nej, ingenting sånt, utan bara stilla och går in i mig själv, helt enkelt. Men som sagt, jag får idéer och de tar jag med mig sen också. Mm. Härlig, ja, men jag tror att det där skulle vara någonting för mig faktiskt. Det tror jag också, för du känns också en väldigt energisk person som har mycket igång och det är lite så här... Men det är ju liksom det här att börja få det som rutin. Men det för jag bara säga, det börjar ju med, alltså jag hade ju drömt om att meditera många, många år innan det. På grund av att jag hade hört om att man blir så kreativ och det var så, alltså man var ju, vill ju åt det här liksom, att skapandet och effektiviteten och sådär. Men det, för min del så blev det ju liksom en krasch kan man säga. Alltså, ja, nu hade man väl kallat det att man var utbränd, det hette inte så på den tiden. Men i alla fall, det gjorde att jag var ju helt trasig, så jag kände att jag måste göra någonting. Och då blir det ju en hjälp att verkligen bryta upp och göra någonting nytt. Och då börjar meditationen och sen har det hängt med. Så ofta är det så, tyvärr, att det måste hända någonting innan man gör någonting åt det, och det är ju lite dumt. Ja, men sen... Drömde om att bli musiker när du var lite yngre så där. Men vad har musiken för roll idag? Väldigt liten tyvärr. Inte liksom så där jag lyssnar för att landa. Nej, alltså jag vet inte, det är inte intressant. Jag är uppväxt i ett musikhem och det var naturligt för mig att spela och jag ägnade mig åt det några år liksom, spelade olika band och så där och spelade in och gjorde någon skiva, men sen har jag liksom haft lite hobbyspelning, men sen blev det faktiskt så att när jag gjorde mina egna tv-serier för SVT, de här faktaserierna till exempel, Johans fordon och de här för barnprogrammen och så, då gjorde jag har gjort alla vignetter och så till dem och all bakgrundsmusik. Så då fick jag liksom en anledning att ta fram instrumenten igen, gitarr och bas och lite datatrummor och sånt där och sen spela in och så. Så det blev ju, kom ju musiken in där. Men sen efter det så faktiskt så spelar jag inte någonting, fast det vore kul. Jag har satt upp trumsetet på landstället. Vad spelar du för instrument? Jag spelar trummor och gitarr och bas och alla sådana grejer. Trumpet från början då, men det är lite svårare att hålla igång. Mm-hmm. Men nu är ju musik, när du frågar om jag liksom lyssnar mycket på musik för att komma igång. Alltså det är något konstigt som har hänt med mig och det är att musik är så extremt känslosam. Mm. Jag har nästan svårt för all musik för att det blir så otroligt mycket känslor. Så att, jag har till exempel svårt för radio när någon annan, alltså melodiradio, när någon annan bestämmer vilken musik det ska vara som påverkar mig otroligt starkt med känslomässigt. Nej. Så i sådana fall så måste jag själv välja, liksom att nu ska jag lyssna på det här och då som funkar med det, med de känslor som jag vill ha. Skapande och uttryck är ju liksom någonting för dig, så här kreativitet. Och du har ju mycket det här med fordon och det här bygga hus och allt det här, men hur händig är du egentligen? Nej, men tyvärr inte alls. Va? Nej, det är ju skamligt. Alltså, men som det här med fordon, jag är ju otroligt förtjust i själva idén att mecka. Mm. Och redan då när jag var ung och höll på att mecka med moppar och sånt där och trimma dem och grejer, då jag skaffade de här verktygen och små skålar med bensin, man skulle göra rent saker, oljor. Hela den här världen, jag älskade det där. Men jag var jättedålig. Varje gång jag försökte trimma moppar så gick det bara långsammare.
det liksom, det som man skulle fila upp, topplocket skulle filas av och då började det läcka istället, och så gick den sämre. Och så, jag har aldrig lyckats med någonting med sånt där. Och det är likadant sen som vuxen här på med bilen, då ska jag försöka, nu ska jag byta olja själv och låg där under bilen och grejer, men skaffa alla verktyg och så här. Men det gick det ändå sönder, de plåt som ramlade ner, fick jag inte dit den, var tvungen att åka till verkstaden i alla fall. Så det är en obesvarad kärlek kan man säga till motorer och mäckande. Men husbygget då? Ja, det är tyvärr samma sak där. Okay. Ja, när mitt första hus som vi köpte då när barnen var små och man hade noll pengar överhuvudtaget, då gjorde man såklart allting själv, fanns det inget alternativ. Men allt är ju liksom snett och sprucket och så. Men hur går då researchen till de här programmen som du har varit delaktig i eller tagit fram? Har du liksom börjat från noll eller så här, det här vill jag lära mig för att kunna ta till mig själv? Nej, men allt det här, det är ju som sagt sånt här som jag älskar, både hantverk och liksom meckan och så vidare, så det ligger naturligt för mig bara att söka upp det här. Jag är ju nyfiken på allting, vill veta hur det funkar och, för min egen del, och jag vet att det är många andra som älskar det här också. Så det har inte varit något svårt alls. Tvärtom så är jag ju jättenyfiken och jag är alltid så här, okay, kan man prova, får man köra lite på den här grävmaskinen? Vilken spak är det nu? Men du ringer upp någon så där och börjar från noll, eller du researchar genom att forska själv först, eller hur? Ja, det är olika, men jag är ganska oblyg så där, alltså nu när det gäller, när jag håller på att ta som journalist och ändå som jag kallar det, med TV och så där, alltså jag bara går fram till någon, tjena, hur funkar det här liksom? Kan jag filma lite medan du kör här? Den första serien, den här Johans uppdrag var den första serien jag gjorde, fakta. Då var det ju verkligen barn skickade mig på uppdrag. Och då kunde det vara en fordon även så här. Det var någon som skrev så här, hur funkar skördetröskan? Då kom jag ihåg, jag hade den här lilla videokameran som åkte omkring mig. Så plötsligt åkte skördetröskan. Jag bara gick ut på gärdet där. Stopp! och han kom ner där. Vad är frågan? Hade kameran igång? Jag har fått uppdrag, hur funkar det här? Och han bara, men det kan jag berätta. Åk med här ska du få se. Ofta så får man jättepositiv reaktion. Är inte rädd då? Så här, poliskontroll på åken. Nej, men det funkar bra alltså. Ja. Folk älskar att berätta om vad de kan. Ja, så det kan man tänka på. Det kan på. Vara lite smickrande kanske. Men om man är så här lite blyg, hur ska man göra nu? Ska prata med det här? Men folk gillar att berätta om det de kan. Men sen fick du ju av en slump, har förstått, tillfrågan att skriva boken om Bojan. Ja, en slump. Det var ju genom tennis. Ja. Jag fann ju tennismatchen över en kille som visade sig vara förläggare på Bonnie Carlson. Och han sa då, nu har du ju vunnit den här matchen, nu kanske vi skriver en bok. Nej, men han hade naturligtvis gått och funderat lite grann på det här och sett Johans fordon och tänkt att man kanske skulle fråga Johan någon gång. Så råkade vi spela tennis. Jag känner honom inte alls, utan det var ett sånt där seriespel i Stockholm. Och sen frågade han om det här. Kan du skriva? Ja, så självklart. Ja, men du kan skriva någon manus på det här med fordon. Det vore väl kul att se. Ja, så skrev jag lite grann. Han bara, det här var inte så bra. Nej, men han lärde mig det mesta kan jag säga. Ja. Så att det varit ett jättefint samarbete. Jag hade ju det ena så där, men jag hade ju allt att lära när det gäller hur man bygger upp en bilderbok på de här 38 sidorna. Och hur man liksom skapar dramaidéer och hur man samarbetar mellan text och bild och sådär. Och hur man skapar en bladvändare och så vidare. Så att jag hade ju jättemycket att lära. Och har ju hela tiden. Ja, men hur går det till då med illustratören? Du jobbar med Filippa Bidlund där. Mm. Hur kommer boken till? Bilderna först, texten sen, ni sitter och skissar, bollar idéer eller? Det, generellt sett verkar det vara väldigt olika. Jag har ju frågat många hur de jobbar. Så det kan nog variera väldigt mycket. Men jag hade ju aldrig jobbat med böcker förut, så jag tog ju för givet att man skulle jobba tajt med illustratören. Ungefär som man jobbar tajt med fotograf, när man är producent. Man sitter och diskuterar från början, hur ska vi lägga upp det här, hur ska vi göra? Och sen är man ute på inspelningsplatsen och pratar om bildvinklar och sådär. Det visade sig vara inte så vanligt i bokbranschen, utan där är det ofta någon som skriver ett manus, skickar det till en redaktör eller en förläggare, så sen kontaktar en illustratör och sköter den kontakten med illustratör. I princip behöver de inte ens träffas för fasta illustratör. Det verkar vara det vanliga sättet. Så en del har varit så förvånade. Jaha, känner du Filippa? Men det är klart. Ja. Så jag sökte upp henne direkt när hon var aktuell och sen blev vi kompisar och sen träffades vi jättemycket. Och det tycker jag ger väldigt mycket, även om vi inte sitter och jobbar så här tillsammans. Att man känner varandra så bra så man bara kan ringa och tjena liksom, och snacka om allt och naturligtvis bokidéerna. Liksom sådär öppet och bolla och hur man ska lägga upp det här. För det är ju alltid någonting, kan du ändra lite på den där bilden eller kan du ändra lite på den här texten för att det ska stämma? Kan man lägga den där på den där sidan istället och skriva det där? Ja.
Det är liksom ett givande och tagande, så det är ett jättehärligt samarbete och kul på det sättet. Men ni har högt i tak, ni kan liksom verkligen vara ärliga mot varandra. Ja, verkligen. Men mest är vi snälla mot varandra. Och ärliga. Minns du känslan när du höll i den första boken så här, att den här är min? Ja, det är en väldigt speciell känsla. Det säger ju alla som ger ut en bok. Det kan man tycka är lite så här larvigt. Gud, vad märkvärdigt är det inte. Men jag tyckte också det var lite märkvärdigt. Alltså, jag vet inte vad det är, men det är ju någonting med de här böckerna. Alltså, de lever ju kvar. Ett tv-program, det swishar ju förbi liksom. Även om det kan ligga då på SVT Play och sådär. På något sätt så är det någonting som passerar liksom under ett antal minuter. Medan den här boken, den ställer man in i hylla. Bara den traditionen. Man ställer ju inte in ett tv-program i en hylla så att säga. Utan det finns en tradition med att man liksom bläddrar här. Och så är det beständigt, så finns det kvar när du har dött. Så kanske den filmen finns kvar och gått i arv till någon. Sen lite larvigt, men ja. Men kritiken då, när den väl finns i handen, hur tacklar du det? Hur menar du? Ja, men läser du recensioner? Har ni fått kritik? Alltså negativ kritik, ja. Nej, det har vi ju inte. Nej, vad härligt. Så att det vet jag inte. Nej, men det har ju varit jättepositivt allting, alltså. Både från liksom, naturligtvis de som använder böckerna, som jag tycker betyder mest, alltså de som använder kanske förskolor, föräldrar och så, vad barnen tycker när det gäller barnböcker, det är ändå huvudsaken. Men även från tidningsrecensenter och bibliotekstjänst och så vidare, som har varit jättenöjda. Så att det är väl bara tackat emot. Så jag har tyvärr, tack och lov, ingen erfarenhet av något annat. Så det känns ju verkligen så här snällt. Ja, men fast ärligt tror jag. Jag tror att folk är ärliga i sin recension, att de är nöjda. Men ni har ju ett ganska tydligt koncept. De är upplagd väldigt ganska likadant. Har ni pratat om det, hur det kan utvecklas? Kan det komma in en tredje part? Kan det vara en morfar som gör någonting? Eller, för jag har hört också det här att vad är rimligt att Bojans mamma kan klara av? Kan hon vara pilot och kan hon köra skördetröst? Den diskussionen stannar ju efter tredje boken, kan man säga. När hon hade varit både polis och brandman och kört traktor. Där någonstans var det liksom, och det här är rimligt än så länge. Men nu går vi in på fjärde boken, då är det inte rimligt. Och då, vi pratade jättemycket om det då. För jag var lite så här, jag är ju ganska så här, ändå ganska fyrkantig och så här lite realistisk. Och gillar dokumentärer och faktaprogram är ju min utgångspunkt liksom. Ja, men det är ju inte möjligt att hon skulle kunna köra ambulans också. Hon kan ju inte vara äldre än 40. Du vet, nej, men det bestämde vi ganska tidigt att liksom, nej, men det är klart att vi ska göra en grej av det, att hon har gjort allting. Liksom. Så att, och det är bara en rolig grej som folk skrattar och tycker att det är roligt. Liksom. Men kan man ha konceptet i 20 backer? Eller? Jag vet inte. Nej. Återkom om några år så ska jag svara på den frågan. Det är ingenting att bolla med liksom, hur det utvecklas? Nej, utan vi tänker att än så länge så funkar konceptet som sagt var bra och det känns som att det finns ju mycket som helst att göra där. Man vill ju inte heller att det ska spreta iväg för mycket på ovidkommande grejer. Men det är ju också så här att barn och även vuxna tycker ju om en ganska fast ram. Alltså. Någonting som utspelar sig inom, ja, man vet ungefär liksom vad det håller sig till. Så det tycker jag, det är väl både det svåra, roliga och det utmanande att hålla sig till den ramen och ändå skapa någonting nytt. Ja. Både lite i miljö, naturligtvis har man hjälp av att det är olika fordon varje gång, men ändå i miljöer och i samspelet mellan Bojan och Bojans mamma. Och det var ju också så här, ska Bojan ha en pappa eller någon annan vuxen som ska dyka upp eller som säger en mormor eller någonting. I senaste boken som inte kommit ut än, så kommer det i januari, om sopbilen, där får han ett brev från farmor, tror jag. Just det. Ja, eller var det mormor? Nej, jag tror det var farmor. Ja, men det är så långt jag har sträckt oss än så länge. Och jag tänker lite på det här som jag vet att Alfons Åbergs Gunilla har sagt om bara Alfons Åbergs mamma. Och hon har sagt, det tänker inte jag tala om, för det ska alla vara en få tänka ut sin egen värld. Så där tänker jag också använda för Bojan. Ja, det är, hur är det med Bojans andra familj? Ja, det kan man ha lite olika egna idéer. Ja, för man kan relatera till olika. Ja. Det är det som är så fint. Sen blev du nominerad av Kulturrådet till läsambassadör under 2 år. Vad hade du för förväntningar när du fick den där nomineringen och utmärkelsen? Nej, men jag visste ju inte vad det där var överhuvudtaget innan. Och det var ju lite pinsamt tycker jag nu, när jag är i böckernas värld mycket mera. Men då, när jag tog reda på vad det var, alltså att man under 2 år får ett ganska fritt uppdrag att själv hitta på ett sätt att jobba för att sprida böcker och läsning för barn och unga, även vuxna, som var i mitt uppdrag där. Då, det är ju alltid så där med
många av oss med lite så här, gillar att hitta på grejer. Man bara, åh, nu ska jag hitta på. Alltså det bara sprutar loss massa idéer. Ja. Man bara anteckna. Det här, jag kan göra så här, kan jag vara med här och så. Jag kan skapa, alltså, och jag har kanske gjort en fjärdedel av alla de där grejerna. Men, och då är det svårt att stoppa det också. Ja. Man tycker bara, wow, det här vill jag prova, det här vill jag göra, det här känns nytt, det här känns fräscht. Så att förväntningarna var nog egentligen, alltså just att man fick skapa sitt eget uppdrag gjorde ju också att, eller utförare liksom, var ju att, gjorde att... Fri under ansvar. Ja, det fanns liksom ingen mall att sitta fast i, utan det var bara att köra. Liksom. Men tog du hjälp av tidigare läsarna sådär? Ja, ja. Jag har ju pratat mycket med dem och tittat hur de har jobbat. Men idén med att ta in mig när jag pratade med Kulturrådet, det var ju att det skulle hända något annat. Mm. Att det skulle vara en annan infallsvinkel, någon som kanske tänker lite utanför den här vanliga boxen eller vad som kallar det, eftersom inte jag hade varit i den alls på så sätt. Jag har inte ens varit på bokmässan, jag har inte ens rört mig i sådana kretsar. Jag har alltid hållit på med böcker, jag har intresserad av böcker på olika sätt och läst och så, men inte jobbat på det sättet. Så det var ju poängen också, att jag kommer in med andra erfarenheter. Jag gjorde mycket filmade reportage som jag använde och la ut på sociala medier och så. Det hade inte de andra jobbat med heller, så att det, ja, jag jobbade på ett annat sätt och det var väl meningen det också. Ja, men blev det som du tänkte? Det tycker jag, men man tycker ju alltid att man hade kunnat gjort ännu mer grejer. Jag har så mycket idéer och det tar ju resurser i anspråk och så vidare. Men, nej, men det var väldigt, väldigt roligt och efter det så har jag ju fortsatt helt enkelt att såklart propagera för böcker och läsning på mitt sätt. För att det är en så otroligt viktig sak och nu när jag ändå har lärt mig så mycket under de här 2 åren så känner jag att jag vill använda den kunskapen och den erfarenheten och bara fortsätta dela med mig så mycket jag kan. Men hur kändes det just när du lämnade över stafettpinnen? Kändes det så här som att... Eller kändes det som att nu gör jag ännu mer som jag vill? Ja, faktiskt. Ja. Det tror jag nog. Mm. Så det var inget problem för mig utan jag kände att jag kommer att fortsätta med det här för det här är ett viktigt och roligt uppdrag. Ja, nej, men så det var egentligen inte så konstigt tycker jag. Nej. Och som läsambassadör, jag är ju läsfrämjare just nu då, och då får man ju mycket de här frågorna från föräldrar kanske. Hur ska jag få mitt barn att börja läsa? Hur gick det med dina barn? Har du fått dina barn att bli läsande? Ja, åtminstone den ena av de 2. Mm. Men det där är ju knepigt alltså. Och det är intressant det här också med att ha flera barn som alla är... lite olika, och trots att de har samma liksom, fostran och samma sociala miljö och sådär. Men det som jag tycker är viktigt att tänka på här, apropå det, att barn, det är ju att barn faktiskt är olika. Till och med syskon är olika, alla barn är olika. Så att man måste hitta sitt eget sätt som passar det här barnet. Mm. Det är så lätt att vi kommer in i en diskussion att någon säger, ja men det måste vara morot eller det ska vara piska eller det ska vara olika sätt, det ska vara tvång eller det ska vara si, det ska vara så. Jag tycker det ska vara så som barnet är. Ja. Och har man ett barn som gillar att tävla kanske, så, ja, men då kanske det ska vara en sån där prestationsgrej att läsa. Nu ska jag läsa, jag prickar av, jag läste hela boken, det var bra, nu får du en belöning, får du en medalj liksom. Mm. Någon annan kanske måste jobba mer efter lust och ha tid och liksom vara något intresse. Någon annan kanske är nördigt intresserad av tåg. Ja, kan du läsa om det? Alltså... Det finns ju liksom alla modeller och då måste man liksom anpassa stimulansen efter det. Det tycker jag nästan är det viktigaste som man ofta slarvar med, även i skolan. Och det är inte så konstigt, för där sitter ju kanske en lärare med 30 elever. Då har man ett sätt som gör, nu ska vi jobba på det här sättet för att läsa. Skriva upp bokstäver på lappar. Kanske inte passar alla och så vidare. Men sen har du varit liksom känd person och läsfrämjare. Känner barnen eller familjen press på det? Hur upplever omvärlden, dina närmaste, liksom, att du är en... känd personlighet. Överhuvudtaget menar du? Ja. Du har ju varit där i många år. Ja, men det vet jag inte. Ja, det är just det. Precis, jag har varit så många år så det är så naturligt. De vet inget annat. Nej, ingen vet någonting annat. Så det är ingenting jag reflekterar över längre. Det var väl kanske mer i början. Plus att det har ju avtaget. I och med att jag inte är i Bolibompa regelbundet som jag var förut programledare. Så är det ju inte alls på samma sätt nu på stan. Nej. Då var det ju direkt alla bara... När man precis liksom... Ja, vi såg honom på tv igår. Ja, alltså... Nu är det lite mer, det kommer ofta kanske mer vuxna människor och så, som, ja, jag såg på dig när du var barn. Så här. När jag satt och käkade lunch i Sollefteå på någon restaurang där, då kom hon som jobbar fram, där efteråt. Ja, har du jobb på skolan här? Du på fritids? Ja, men, nej, så, ja. Nej, jag har aldrig varit så läftig för. Jaha, för jag känner igen dig så. Ja, men du vet, jag får ofta det där. Man vet inte riktigt vad det där var. Så har det gått 20 år också. Så, så det är ingenting som liksom barnen har klagat på eller lidit av? Sådär, att... Nej, inte vad de har sagt till mig i alla fall. Det är klart, de har ju fått leva med det såklart. Att,
Men jag tror faktiskt att det har funkat ganska bra. Det är, man har ju inget att jämföra med, så det kan man ju inte veta. Men... Och nu är det aktuell med Flugan Flax om återvinning och sopsortering. Och nu är det ett annat förlag och du har en annan illustratör. Jobbar ni på samma sätt? Känner du att det är likheter eller är det någon skillnad? Ja, det gör det. Åtminstone har vi sett till att vi får jobba på det sättet som jag gillar. Som det också visar sig att illustratören gillade att jobba på. Mm. För det här var ju som sagt ett annat förlag, annan förläggare och så vidare. Och det fanns kanske lite, det är ju Bondeförlagen Lära som ju är ett läromedelsföretag. Alltså man har jobbat med sådana saker. Och där är det lite en annan approach på hur man jobbar. Mera då med texten och så kommer illustratören in och illustrerar helt enkelt. Ja, det är alltså klassiskt. Mm, mm. Och man kanske har jobbat mycket med läromedel så att det är så här, ja men då är det fyra apelsiner. Kan du rita fyra apelsiner? Ja. Ja. Och sen var det inte så mycket mer med det. Medan vi har ju gjort en bok som är precis som en bilderbok. Alltså där text och bild samspelar hela tiden. Och så då har jag ju velat jobba... På det sättet såklart, tätt med illustratören och diskutera liksom, sidupplägg och hur vi ska göra. Så vi jobbar egentligen precis likadant och hon älskar att jobba så också, som också är van att jobba med vanliga bilderböcker eller fiction helt enkelt. Det är ett fantastiskt bra samarbete även där. Jag tycker ni har lyckats jättebra i båda serierna. Att, ska hälsa att till känns, Lena. Ja, gör det, Lena Forsman där. Ja. Därför att, men konceptet på Flaxboken, då, är det liksom... taget ifrån skräpprogrammen från tv eller liksom hur blev formen så här, är det ditt förslag eller är det någonting som mitt förslag fram? Var ju det här som precis som du säger SVT-serien Skräp där man alltså följer en skräpsort i varje program. Oerhört praktiskt, konkret, inte något sånt där du ska liksom återvinna på grund av det här utan bara liksom det här praktiska som man sen får man ju då som föräldrar, lärare, någonting liksom binda ihop det här på något sätt. Men det är ju väldigt spännande att se vad som händer med grejerna helt enkelt. Så upplägget med böckerna var ju exakt detsamma. Praktiskt följ en skräpsort. Nu slänger den här pizzakartongen, vad händer med den? Kommer en lastbil, den åker dit, den pressas ihop där och så vidare. Så får vi se det. Så är det ju faktiskt. Sen tänkte jag, ja men bok, vi måste ju ha någonting som håller ihop det. I tv-serien är det ju jag själv. Ja. Jag är ju speaker, jag visar mina händer på kameran. Hallå, här är jag, nu lägger vi den här och så. Så då hittade vi på den här Flugan Flax som vi tyckte var lite fyndigt då. Jättefyndigt! Det är nya pipen! Det är nya pipen tycker jag. Ja men det var lite kul, den har lite flax. Och den flaxar. En fluga är också, det är här en fluga på väggen. Exakt. Den kan vara med överallt och titta på allting. Strålande. Och den har jättestora ögon. Så att den åker med i den här soporna och kollar på allting. Och så här, vi ska bygga ut det tror jag ännu mer med fluga med flax efter att du har sagt att det var så bra. Nej men vi känner man måste ju ha någon tråd så att säga. Så då blir det som blir tråden och så lägger vi in något uppslag här och var som där det är lite mer fokus på något skoj med flax och så går man vidare med faktadelarna just för att bara liksom bryta upp det lite grann. Och sen är du på gång med kapitelbok nu då. Ja. Januari. Mm. Och den boken är ju klar. Alltså den är inte helt färdig redigerad men den är ju liksom skriven. Ja, precis. Och inga illustrationer i den? Inte en enda bild. Nej, och det handlar om en kille som gillar motorer och fordon och heter Dusty. Var kommer namnet ifrån? Ärligt talat så hette han Speedy först. För jag tyckte det var lite roligt, han åkte alltid så fort. Så att, han kallades för Speedy då av sina kompisar. Ända sedan han körde fort på trehjulingen. Men sen tyckte de på förlaget att det var lite barnsligt. Så hade vi en lång diskussion. Och skickat ut på sociala medier överallt. Namn, förslag, vi diskuterade vi hade så mycket namnlistor. Sen landade på Dusty. Och det är ganska snabbt. Jag trodde det blir svårt att ställa om. Jag var jättespeed i mina hela tiden. Men det tyckte inte jag. Nu tyckte jag det bara känns lite coolt. Jag tycker faktiskt, nu håller jag med. Dusty känns lite coolare, lite tuffare, lite bättre. Och för mig blev det som ett nytt... Ja, nej, men jag är väldigt nöjd med. Så då är det att han körde så fort så det dammade. Ja. Och sen fick han det, alltså, jag gillar namnet direkt. Det bara känns, ja, det känns såhär jordnära. Och så känns det som att det verkligen blinkar med liksom, synonymer eller en dubbelbottnad betydelse. Sådär. Ja, vad roligt. Men då är det i alla fall en lantlig motormiljö som jag kallar det. Motorkrim, så det är en äventyrshistoria. Men i lantlig miljö, precis så, som jag växte upp med mitt motorintresse. Med alla mina moppar och förbjudna motorcyklar. Fast här handlar det mer om fyrhjulingar då på en bondgård och epatraktorer och så vidare. Och sen är det liksom, blir det något mysterium som de ska lösa där och så. Så det är ju liksom en krimhistoria men det är i den miljön och det är mycket mäckande och sådär. Och det är ju nästa fråga. Hur mycket Johan finns det i Dusty? Ja, och det var ju lite roligt när jag pratade med förlag om den här idén och jag frågade hur ska jag rikta in mig på ålder och så vidare. Och de sa, skit i det där nu Johan, skriv bara din story och skriv som du vill. Så tittar vi på det sen, hur vi ska rikta in den och om vi ska bearbeta på något sätt. Så här. Ja, det gjorde det. Och de, wow Johan, du är jättebra på det. Jag bara, oha, kul. Alltså det var så härlig känsla att faktiskt bara göra som jag...
bara som jag kände. Ja. Och sen, och det som hände då, apropå din fråga, man kanske ska svara på den också. Det var ju det, alltså, precis som du säger, att jag liksom kände att jag kunde använda min egen erfarenhet. Mm. Och det handlar inte så mycket om exakt vad jag gjorde då, utan, men det, de miljöerna och den liksom doften och känslan när man liksom tar i en för het cylinder och liksom och inte får igång mot, alltså allt det här runt omkring det här. Och kompisarna emellan och så också. Det har jag ju med mig. Så de känslorna, det var ju fantastiskt att kunna sitta och skriva av sig, använda de erfarenheterna fast i en modern kontext. Men är det en del av din personlighet också? Så här, du minns hur du mådde eller var i den åldern? Som... Absolut. Ja. Hela tiden. Det tror jag alla författare gör. Jag inser det nu när jag skriver så här, att det här är mycket friare än de här andra bilderböckerna. Att man gör det, fast man kanske inte tänker på det så konkret, men man använder sina erfarenheter och känslor då, framförallt från olika situationer. Har du tagit hjälp av någon testläsare i den åldern? Ja, senare i processen. Men inte alls så liksom, på det sättet att jag liksom lyssnar på målgruppen och sen går in och ändrar till höger och vänster. Nej. Nej, men ingen testläsare säger som, nej, det så här säger man inte, nej. Eller det här språket använder vi inte. Nej, så det blir lite nervöst. Ja, men det är spännande. Mm. Och det är tänkt bokserie? Ja. Känns det tryggt eller känns det kravfyllt eller känns det nödvändigt? Ja. Det är en lite intressant fråga där, för i bokbranschen är det lite olika. En del kräver ju så här, storförfattarna, deckarförfattare säger, ja, nu har jag ju 3 boksavtal här. Och, alltså så har inte jag, och jag är ju lite skraj för det här också, så bara, jag skriver den här boken, klart jag vill att de ska ha mera, men jag tror ju de också på förlaget också är lite så här, ja, men vi vet ju inte hur det här blir, han är ju nybörjare liksom. Så att, men samtidigt så såg jag nu till min stora glädje att de har skrivit den här förlagstexten som det heter, och som väl också sen blir baksidestext, och där de säljer in boken till bokhandlare, det har man ju redan börjat göra förstås, och då står det så här, det här är första delen i en serie. Ja. Så jag säger, okay. Men gör man liksom synopsis eller? Då måste de ju säga ja till min nästa manus. Det står här, du har ju sagt att det är en serie. Men gör man liksom lappar eller tänk, om man säger kanske 3 böcker? Jag har inte gjort det med det här. Nej. Jag skrev min bok och sen tänkte jag, bra. Så det känns lite så här, gud, ska jag skriva en bok till? Det var så. Ja, det är inte så här att jag tänkte så här och den blev för tjock så vi delar upp den i 3. Nej. Det, så kaxig var jag inte. Jag var ju stolt av att få liksom ut en textbok. Är det någon pedagogik? Så det blir spännande att se. Alltså hur... För det är ju samma sak där, man använder ju karaktärerna, miljön och alltihopa förstås. Och man kan tillföra någon ny, ta bort någon och sådär. Men i huvudsak så är jag väldigt förtjust i den formen vi hittar på den här första Dusty och motorsågstölderna som den heter. Så att jag vill ju ändå liksom behålla väldigt mycket och ändå skapa en helt ny historia. Mm. Såklart, ja. Som alla som gör serie, deckare och sånt där. Så att det är ju jättespännande att se hur det ska gå. Min andra boken, den har jag ett tydligt synopsis, så den är liksom... Den är jättenöjd med också på synopsisstadiet. Det vill säga, jag har storyn klar. Liksom. Ska bara skriva den. Men sen, om man ska fora med 3, 4, 5, 8, 9, 10. Det är spännande. Men det kanske kommer på feedbacken du får. Ja, men kanske. Att man blir nyfiken på någonting. Mm. Och sen, kanske det finns tankar att skriva för vuxen läsare. Ja, alltså det är faktiskt en förläggare som frågar mig. Så här, ja, men har du ingen vuxenmanus? Är det romanmanus? Mm. Jaha, kan man ha det också? Det börjar genast naturligtvis, tyvärr. Man är ju så här, oh. Och bara, vad ska det vara så här? Ja, så att absolut har jag en idé som man kanske skulle vilja göra någon gång. Om man nu tar sig tid, för det handlar ju om att ta sig tid också. Och verkligen satsa på det. Sitta ner och skriva och tänka och fundera. Och vara beredd på det hårda jobb som det faktiskt är att skriva en roman på 300-400 sidor. Och få ihop den här sen i alla stadier. Det är ju mycket jobb, jag tänker. Men känner du då rent spontant att det skulle vara en roman eller mer mot deckarhållet? Jag tror att det skulle bli en deckare, vet jag inte. Men det är inga, jag skriver inte om poliser, det kan jag säga på en gång. Utan det kommer att vara i lantlig motormiljö. Ja, eftersom det är det jag kan. Jag kan också bondgårdar och sånt där. Jag är inte uppväxt på en bondgård själv, men jag har lekt mycket i högskolan. Jag vet mycket hur snacket går och det här lite tuffa miljön. Du får skriva Bojans mamma som är har det. Ja, men precis. Bibbi kör polisbilen. Vad händer då? Så att jag har, men sen vill jag naturligtvis att det kommer att hända saker som gör väl att det kan luta åt krim eller spänningshållet såklart. Och det är ju för att jag tycker att det, man vill skriva en spännande bok. Men har du några längtan att skriva en faktabok för vuxna? Till exempel om läsfrämjande eller om att bygga hus eller en handbok i något? Jag gjorde, när jag höll på då med läsambassadörskapet mitt uppe i det, då tänkte jag, okej, jag ska naturligtvis göra en bok fort som ögat. Och med mig på föreläsningen och sånt där det här liksom finns.
samlat. Så jag skrev upp lite stolpar till det. Det var ju roligt att du påminner om det, för det har jag helt glömt bort sen. Och, så mycket annat som problem. Ja, det är ju det. Ärligt talat så tror jag inte att jag tycker det är så jättekul att skriva faktaböcker heller. Men det är en annan sak. Men jag tänkte just din erfarenhet som läsfrämjare, att man kanske liksom samlar. Man skulle ju samla dem, och jag har ju, som sagt, jag har gjort stolpar på det här och vet lite grann vilka kapitel jag skulle vara inne på. Ja, man kanske ska ta upp det igen då. Eller så blir du en YouTuber. Mm. Man vet inte. Som du. Hörru du, nu tänkte jag att nu ska vi köra några snabba, är du med? Okej. Okay. Programledare eller ljudboksinläsare? Programledare. Lekprogram eller morgonprogram som programledare? Morgonprogram. Radio eller tv? Tv. Learning by doing eller skrivkurs? Learning by doing, definitely. Fast anställd eller frilansa? Frilans. Ljudbok eller tystnad? Tystnad. Spanien eller Sverige? Både och. Det är själva grejen att det är både och. Arbetar du gärna ensam eller i team? Ensam. Historisk krigsbok eller kärleksroman? Vad väljer du att läsa om du får två val? Eller du får ett val av två böcker? Kärleksroman. Jag hade inga fler. Okay. Vad har du mer för drömmar som du inte har gjort än? Om du får drömma så här stort. Jag är dålig på att drömma stort. Alltså. Jag är väldigt så där hands on. Jag börjar med någonting och så fortsätter jag med det. Och så är det någon som säger någonting och så fortsätter jag med det. Så jag har kanske omedvetet att man har haft planer som ändå gör att man är där man är. Mm. Men när jag tänker tillbaka, då känns det som allting bara liksom kommit så här. Liksom prova mig fram. Så att, och det är samma sak nu. Jag har inga sådana, mer än att jag vill fortsätta göra det jag gör nu. Mm. Typ. Men det hade jag nog sagt när du än hade frågat mig i livet. Ja. Och när kommer du tillbaka till Västernorrland då? Så fort det bara går. Ja, det är bra. Vad gör du då? Där fick jag till. Bra svar. Äntligen. Nej, vad kommer du då? Kommer du som författare signeringsturné? Signeringsturné tycker jag låter trist. Men jag åker gärna ut och pratar om böckerna. Och jag åker gärna ut och pratar mer om flaxböckerna. Återvinning tycker jag är kul. Och jag kommer naturligtvis ut och prata med skolor och äldre barn om Dusty-böckerna så småningom. Så att, för det är ju en jätteviktig och rolig grej som författare, att man faktiskt kan åka ut och träffa publiken. Ja, vilken grej, både för skrivandet och liksom för, ja, att vara ute i verkligheten helt enkelt och möta den. Och då tycker jag, med de här temana som jag har också med fordon och den här lantliga motormiljön som jag kallar det då, motorkrim, det är ju någonting som det finns någon slags efterfrågan, har jag märkt, på i Dalarna, Norrland, Värmland, Småland och så vidare. Det vill säga i den här miljön som jag har växt upp, som jag trivs otroligt bra i. Jag får väldigt få förfrågningar från Göteborg, Malmö, Stockholm ska jag säga. Jag tror knappt jag varit på ett enda författarframträdande där. Däremot har jag varit runt i varenda kommun i Småland typ. Och det tycker jag är skitkul. Ja, men jag tror att vi har liksom den behovet att få kulturen också till oss på plats. Det uppskattas ju jättemycket. Vi är jätteglada att du äntligen kom hit! Ja, det var på tiden. Ja, det var verkligen. Ja, men alltså, när du säger äntligen, som du tjatade om i början där också, det är ju en pandemi, äntligen. Ja. Hoppas att ni förstår det. Det är inte så att jag har avhållit mig från att åka hit. Utan nej, det har varit, de där två åren när det var läsambassadör. Hur många gånger var det Västernorrland då? Ja, och då var nästa fråga jag hållit så riktigt. Ja. Är det någon fråga jag glömt att ställa? Men det är också så här, det handlar om det här med, jag får ju ofta det så här på Instagram och säger, ja men nu ska jag till de här ställena, välkomna. Och då säger de alltså, ja men varför kommer du till vad det nu kan vara? Ja. Och då är det ju inte jag riktigt som bestämmer det här och lägger upp den här turnén, utan jag får ju faktiskt inbjudningar. Folk betalar ju till och med, det är ju helt otroligt konstigt, men de gör ju det för att jag ska komma. Så det är ju där det handlar om, så att prata med era bibliotek, era kommuner, och säga att nu vill vi träffa Johan Anderblad, och så bjuder de in mig. Mm. Det är så det funkar. Och så tycker jag det är så häftigt att man rör på sig och ser olika miljöer. Ja. För då blir man också inspirerad och man får en förståelse. Och ja, det händer något. Verkligen. Mm. Och det här tar jag med mig också in i mina böcker. Ja, men jag hoppas ju det. Så här många EPA-traktorer som jag har sett här. Det var länge sedan. Hög musik. Varmt tack snälla Johan för att du kom hit. Kul att få komma hit. Äntligen. Ja.